Hej och välkommen till Sundhult. Idag så ska vi ta och bygga lite nya bäddar på området här bakom mig. Då tar vi här nu och bredgrepar jorden innan vi gör bädden. Och då luftar vi. Vi får ner luft i jorden och även vatten får lättare att komma ner i. Och det har blivit lite kompakt. Och det här kan ju egentligen växternas rötter fixa själva om de får vara i fred. Men för att det ska gå lite snabbare så använder vi bredgrepen. Och vi använder även bredgrepen ett par år efter att vi har gjort en ny bädd. Så innan vi planterar så tar vi bredgrepen och tar en omgång. Men då är vi lite försiktiga så vi inte vänder för mycket. Vi vill inte få upp några ogräsfrön nere från jorden. Och det är därför vi inte gräver heller. Det vi har gjort innan här är att ta bort alla skräppor. Såna här. För de ger sig genom pappen och ja, allting tar de sig igenom. Så att de har vi grävt bort. Annars så låter vi gräs och sånt, det kvävs jättelätt. Så nu börjar vi med att rulla ut papp. Och den pappen är 1,20 bred, så det är lagom för en bädd och en gång. Hur långt upp i gången ska vi gå? Nej, vi ska bara vara precis, annars ja, stämmer det ju inte. Jaha, ja, det kan vi ju ta en liten bit. Vi har någon skräppa där som vi behöver ta bort. Ja, vi har ju med oss vår praktikant Emil idag. Ja. Så nu, om du tar och rullar ner den. Vi kan rulla, det blåser ju inte jättemycket idag. Men vi kan vänta där någonstans så det inte ger sig av. Så lägger vi någon sten och sen så tar vi dubbla lager med papp. Så hindrar det. Nu fick vi ju en katt under också. Yes. Det var inte riktigt meningen. Där är du spott. Det här kan ju bli en liten utmaning att göra om vi ska ha en katt med oss. Spott. Ja, han försvinner väl när vi lägger på kompost. Ja. Vi får hämta... Vi får ha en rulle till. Men vi kan börja här i den änden. Vi fick ju inte ut så mycket flis här förra året så att då hann det bli ogräs i gången. Då har vi ju kommit fram till att det enklaste är om man lägger, så man lägger flis, har vi ju här då från förra. Sen lägger man flisen först, där, i den änden, 45 cm. Och sen när vi, då har man två stycken flis och så lägger man komposten i mitten sen. Så vi tar och
börjar med flisen då. Gäller det här då att man inte... Det är ju lätt hänt att det blir bara snedare och snedare och snedare om man inte kontrollerar att man ligger rätt. Mm. Så att om vi siktar lite mot de bäddarna där ser vi att den ska vara lite mer... Mm. Här har vi den bädden. Så vi får dra lite så någonting. Kan ju ta måttband också, men jag tror inte det. Vi klarar oss utan det här. Så någonting så ser det bra ut. Thank you.
får väl ta och fylla på lite sen i... Om vi försöker rulla ut så vi kan skära av pappen. Mm. Har vi släpkärran i vägen här. Jag vet inte om vi kan hjälpas åt att lyfta upp denna. Sådär. Nu ska vi se. Vi får ha lite. Så. Ja. Då är ju... Ska vi ta vi lite marginal så vi... Vi ska ta och göra i ordning här sen så vi får flis även utanför. Men då lägger vi ju ny papp där. Mm. Inte den bästa kniven. Sådär. Bädden klar. Ja. Kan vi hoppas att det regnar lite i eftermiddag. Och sen kan vi ta och plantera ut. Nu har vi snart 3 stycken nya bäddar gjorda. Och det känns som att det drar ihop till regn nu. Så att vi får nog avsluta detta arbetet. Vi hade egentligen tänkt oss att vi skulle ha klarat 4 idag. Men det blev en liten kalvmärkning som kom emellan. När vi flyttade våra Highland Cattle så den senast födda kalven kom efter mamman och då passade vi på att märka den. Så vi får vara nöjda helt enkelt med det. Och då säger jag hej hej från Sundhult.